Men jag är ute vid Bromma och vi gör en event för Exclusive Möbler. Och jag står här med min fina vän Roy Nader som många av er känner igen. Han har, jag har haft honom som gäst på Backa Framåt. Jättekänd, jätteduktig kock på. Han har sin egen YouTube-kanal Roy Nader som vi kommer länka. Vi står utanför Brams Burger här, okej? Okay? Och vad vi kommer göra en liten annorlunda video här. Vi kommer göra en tävling där Roy gör en hamburgare, jag gör en hamburgare. Och så kommer vi komma ut med ingredienserna och så får ni gå in och kommentera och rösta på den bästa hamburgaren. Och vi kommer välja en vinnare som kommer få fina priser. Och avslutningsvis, Roy har ingen chans. Vad tror du, Roy? Han är ju en skojare, det vet ju alla. Det vet ju alla. Vi alla känner ju Sean som är komiker, så därför började jag avskratta när han ringde man och sa: Roy, vi ska göra hamburgare. Haha, vi ska tävla. Jag har svårt att tänka mig att Sean skulle lyckas skoja till en hamburgare. Om jag ska vara det. Du har ingen chans, vad snackar du? Han är ju komiker, ni vet, han är komiker, så att han säger det skämt. Killen ser ut som en jävla modell från 82. Det är bara 501-erna som fattas det. Det är, ja, snart. Det är 501. Det är det, va? Jag visste det. All right, får jag låna köket? Yes. Sådär. Idag är det burgartime. Och Sean har utmanat mig på att göra... han sa, jag kan göra en godare hamburgare än dig. Tror att du kan knäcka mig? Ja, det tror jag faktiskt. Så jag ska göra en riktig monsterburgare idag. Det blir en... ska jag ge dig ett namn? Pepper and cheese à la Roy. Vi börjar med kött. À la Roy. Fan vilken dålig fantasi du har. Är det allt jag hade att komma med? À la Roy. All right. Så jag tänker istället för att köra en dubbel så kör vi en fyrdubbel. Men vi gör den fortfarande på 200 gram. Så vi har lite härliga bollar här. Hemligheten i det här, det blir att använda riktig svartpeppar och inte använda någonting som smakar grus. Jag vet inte om Sean har haft råd att anställa en doftkamera till sin produktion, men så här doftar det i alla fall. Så smashar vi dem riktigt fullt på riktigt. Sen kommer brödet. Grabbarna från MFB är här idag, va? Hemliga sättet du gör en god hamburgare då. Hemliga ingrediensen är att inte ha för lite svartpeppar. Det vi gör nu är att vi tar hela den här fyrdubbla köttpucken och låter safterna sjunka ner i brödet. Den får vila där. Kör vi senap. Ska bort hit. Svartpeppar. Han har ingen chans. Han kan ta hur mycket svartpeppar han vill. Kolla hans burger. Det ser inte bra ut. Det är ingen... Ytterst tveksam att det här... Att du kan slå den här. Jag kan säga så här, det ser bra ut. Det ser bättre ut. Det ser bra ut, men det är inte själva smaken också, förstår du? Det är inte bara hur det ser ut. Ta en tugga. Wow. Vad mycket lök det. Jag blev sugen på att börja igen. Säg aldrig till mig att ta en tugga, jag fattar du. Kolla hur han hackade löken. Kolla löken, kolla hur det ser ut. Bro, det är box, man är bra med box. Ser ni vad det ser ut som? Det ser ut som en McDonald's triple cheese på steroider. Det ser bättre ut. Ja. Det ser bra ut, men sen det är smaken som avgör, okej? Okay? Skriv i kommentarsfältet vad ni tycker om det. Bra kött. Jag älskar det saltdurkan. Roy, Brams, värsta kombo. Vad är hela i munnen? Jag ger den bara. Vi förlåt. Vad har du plötsligt bara? Oj, det kommer smoke ifrån. Det är hans burgare, nu är det min tur. Justin, ta av dig byxorna. Alright, nu är det dags för min burgare, okej? Okay? Och det här är... jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Det är definitivt en smakupplevelse, det är det verkligen. Och vad vi ska göra nu är att... Det här är så kallade smashburgers, okej? Okay? Och Brams är otroligt, otroligt duktiga Brams burger på att göra de här. Men vi ska göra det här lite...
Dan Hatzis här idag, okej? Och jag kan säga så här, de här hamburgare gör inte jag så ofta. Det är speciellt för min son Kian. Kian, baba älskar dig. Och vad vi gör nu är att vi kör dubbel. Vi ska ha två burgare på den här. Vi ska ha ost, vi ska ha avokado, vi ska ha chili mayo, saltgurka, tomat. Peppar. Han har ju smashat burgaren på tok för lite. Svartpeppar, det ser ut som att han använt sand. Jag vet inte, han var ju färdig malt svartpeppar, va? Och så använder han stekspaden som en amatör. Jävlar, det ser bra ut alltså, fan. Salta bara ena sidan, salta inte båda, okej? Okay? För då blir det lite för mycket saltsmak om man ska ha saltgurka på. Ingen olja, ingen smör. Ta den som finns från brödet. Lite peppar. Så, nu lägger vi på osten. Bra, jag har ingen chans mot det här, okej? Okay? Det är inte ofta jag gör den här, som sagt. Där ser jävligt bra ut. Lite chili mayo på den. Mat där. Stressa aldrig med burgare, okej? Okay? Burgare ska göras med kärlek. Och sen pickles. Bror! Alltså, kolla den. Kolla honom! Kolla honom den här, va? Kolla honom den där burgaren. Kolla. Walla Sean, om den inte är god, den är kladdig alltså. Man kan inte ens hålla i den. Vänta, vad är det här vita här? Vad är det här vita? Sådär ja. Jag älskar att Sean la till avokado. 10 av 10, jag rädd avokado. Vi väntar på Roy Nader, okej? Okay? Han vägrar att komma ut för att han vet att jag har det absolut överlägsna burgaren, okej? Okay? Jag kommer vinna. Ja, nu ska vi ska ropa på. Roy, kommer ut! Annars blir du diskvalificerad, okej? Okay? Du blir diskad om du inte kommer. Skynda, Roy! Ställ dig mitt där, Roy. Jag har gjort med hamburgare och Roy Nader här har gjort sin. Roy, du får gärna säga till våra följare och tittare vad du har i hamburgaren. Yes, här har vi fyra lager grovt karamelliserat kött, gul senap, ost, pickles och silverlök. Och mycket färskmalen svartpeppar. Och det här tänker jag att du ska smaka. Får jag beskriva min först, okay, eller har du bråttom? Vad är det med det? Till skillnad från Roy så är huvudgrejen i min hamburgare kärlek. Och respekt. Vad vi har gjort här är också karamelliserat kött. Vi har avokado, tomat. Vi har chili majonnäs och saltgurka. Hemligheten är att jag saltar och pepprar bara ena sidan, inte båda, så det inte blir för mycket salt och för mycket peppar. Och chili majon på, det är verkligen droppen över it som min farsa brukar säga. Ska vi prova varandras? Yes. Varsågod. Och jag har en liten grej också. Jag fick smaka den här idag och jag är helt grovt frälst av ananasdricka. Jag älskar det. Det här är en ananasdricka. Den tycker jag du ska ha till den här. Sean, vet du vad frälst betyder? Utom ananasdricka. Oj, Sean! Ananas. Och vi vill också passa på att tacka Brams Burger. Om vi kan, Musti, kan du flytta på det så vi någonting snyggt i bild? Vi vill tacka Brams Burger här. De finns ute i Kungens Kurva och ute i Kista. Följ dem, gå in på deras Instagram. Och sen vill vi tacka Exclusive Möbler här ute i Bromma också. Självklart så kommer det komma kontaktinformation. Så låt mig smaka på den här. Nej, jag vill inte förstöra smaken. Vet du det? Jag ska ta den. Kör vi, jag är sugen på den. Skål, Tommy, fan. Skål. Äter du upp och ner? Vad gör du så? Riktigt kul. Jag ser att Sean gillar det. Sean gillar det här. Var ärlig, boy. Var ärlig. Ingen humor nu. Du börjar. Jag har ju varit runt och käkat en del burgare i stan. Det finns ju ställen som har sämre hamburgare än dig, kan jag säga. Jag tar det som en komplimang. Det finns ställen som har sämre hamburgare än dig. Men det var okej, okay, alltså. Okej, okay, jag ska vara helt ärlig. Mm. Jag visste ju när vi skulle börja med det. Jag är väldigt svår att konkurrera med det. Du är ju fan kock. Mm. Det är som att du ska stå på scen och försöka vara rolig. Du har ingen chans med det. Mm. Å andra sidan, du behöver inte anstränga dig när du står på scen. Man bara skrattar när man ser det. Mm. Men jag måste säga, köttet var grymt. Det enda jag har lite svårt för, det är faktiskt löken. Jag gillar inte rålök. Det är det enda. Men däremot, Roy. Man, det var grymt. Vi kommer lägga ut det här, som sagt, och alla ni, gå in på Roys sida och gå in på min sida. Vi kommer lägga ut bilder, så får ni gå in och rösta.
Och vi kommer välja ut en vinnare som kommer vinna... Oh, det var lite för mycket peppar också. Så kommer vi välja ut en vinnare som kommer vinna burgare på Brams Burger hos Josef och dem. Och så kommer ni vinna... Ahmed också. Så kommer ni vinna två biljetter till min show i Södertälje, okej? Okay? Två VIP-biljetter och burgare hos Brams Burger. VIP, säg till dem. Jag sa VIP, bror. Det är så, bror. VIP, tack för en bra tävling. Kärlek, respekt. Jalla bye. Kian Baba älskar dig.